Hitta dina säkerhetsbeteenden. Sätt dig bekvämt till rätta och slut gärna ögonen. Föreställ dig att du har beslutat dig för att flyga och nu ska boka din biljett. Föreställ dig hur du går tillväga för att göra din bokning. Vad dyker upp inom dig? Får du tankar om vilka flygbolag du kan tänka dig att resa med? Eller var du vill sitta i planet? Vilka känslor dyker upp när du föreställer dig att du ska boka en flygresa? Prova att sätta namn på dem. Kanske känner du oro, nervositet, förväntan. Och hur känns det i kroppen? Lägg märke till om du blir spänd någonstans. Behåll den här bilden av dig själv i färd med att boka en biljett och utforska vad som händer inom dig. Får du någon impuls att göra något speciellt för att slippa känna obehag? Vad skulle det i så fall vara? Föreställ dig nu att dagen har kommit när det är dags att flyga. Du har kommit till flygplatsen och påbörjat incheckning och säkerhetskontroll. Hur beter du dig här? Finns det någonting du gör eller undviker att göra som ett sätt att lindra din egen oro? Kollar du av med passagerarna? Eller läser du upprepade gånger på tavlan om ditt flyg är i tid? Och stanna upp en liten stund med den här bilden av dig själv på flygplatsen. Kan du se dig själv utifrån? Hur ser det ut? Vad kan du se dig själv göra? Och föreställ dig nu att på något magiskt sätt så är du inte alls flygrädd längre. Skulle något se annorlunda ut då? Finns det någonting du skulle se dig själv göra eller inte göra om du inte längre kände någon rädsla eller oro? Föreställ dig nu hur du går ombord på planet. Du kliver ombord och kabinpersonalen hälsar dig välkommen. Hur känns det i kroppen nu? Kan du se dig själv kliva ombord på planet? Kanske hukar du dig lite när du går igenom dörren. Vilka tankar dyker upp hos dig i den här stunden? Finns det någonting du gör i den situationen för att minska din rädsla? Kanske kollar du så att planet ser helt och fräscht ut och att allt verkar okej. Granskar du kabinpersonalen lite extra? Kanske försöker du få en skymt av piloten för att se om han eller hon ser pålitlig ut. Tittar du lite extra på dina medpassagerare för att se vilka de är? Bara stanna en liten stund i den här situationen där du kliver ombord på ett flygplan och föreställ dig hur du beter dig då. Och fundera återigen om det finns någonting som skulle vara annorlunda om du inte var flygrädd. Skulle du göra någonting annorlunda då? Du har nu satt dig på din plats och du spänner fast ditt säkerhetsbälte. Vad dyker upp inom dig nu? Hur känns din andning just nu? Har du sett till att sätta dig på någon särskild plats i planet? Långt bak eller långt fram, i fönster eller mittgång. Och vad gör du när planet börjar taxa ut och sen accelerera för att snart lyfta?
Och notera alla impulser att försöka dämpa din rädsla eller kontrollera dina egna reaktioner. Bara lägg märke till vad du gör där du sitter i stolen och vad du väljer att fästa din uppmärksamhet på. Notera alla impulser som finns att dämpa din egen rädsla eller försöka kontrollera vad som händer i kroppen. Och hur beter du dig när planet väl har kommit upp i luften? Väljer du att sitta kvar på din plats hela tiden? Håller du dig fast i armstöden om det skulle komma luftgropar? Lyssnar du efter konstiga ljud? Försök att komma på alla beteenden som du kan föreställa dig att du skulle göra om du satt i ett flygplan och kände dig rädd just nu. Och föreställ dig nu att flygplanet börjar gå in för landning. Det plingar till och man ombeds att fästa säkerhetsbältet och räta upp stolsryggen. Vilka tankar dyker upp hos dig nu? Hur känns det i kroppen? Och hur beter du dig när planet långsamt minskar sin höjd? Och slutligen börjar styra ner mot landningsbanan. Väljer du att titta ut genom fönstret? Lutar du dig tillbaka? Och funderar över hur du beter dig när planet går ner för landning. Hur känns det när planet tar mark? Och vad gör du då? Ta nu slutligen och föreställ dig en situation där du inte längre kände det minsta obehag att flyga. Hur skulle du bete dig om det var så? Vad skulle du göra med din tid i luften? Vad skulle du önska att den fick fyllas med?